Jojo bitches och välkomna! Nu har jag varit igång och prankat igen och som vanligt när jag prankar så slutar saker illa. Den här gången slutar med att Jonas läppar svullnade upp och vart blå, lila typ. Här har vi världens starkaste chili. De flesta vet vad Ghost Chili är och det är jävligt starkt och de flesta använder det i videos, men bort med den. Det här är nämligen dubbelt så starkt. Det är Carolina Reaper. Och för er som inte vet så ligger den på 2 miljoner Scoville. Alltså världens absolut starkaste chili. Så jag köpte ett par sådana här påsar. Och jag drog ner den helt enkelt i maten och något. Så det ska vi kika på. Men först vill jag påminna för sista gången att rösta till guldtuben. För det avslutas strax. Så nedan i länken i beskrivningen, gå in och rösta till oss till årets stjärnskott så blir jag jätteglad. Sen får ni jättegärna följa oss på Instagram. Jag heter Jockeboy och Jonna heter Cezano. Så vi kikar videon. Då ska vi i kylen här alltså. Jag är så jävla nervös alltså. Tänk om hon dör eller något. Alltså det är världens starkaste chili. Alltså 2 miljoner Scoville. Och en tugga så vi kör i här. Jag har ingen aning om hur mycket man ska ha. Alltså det här kommer ju... Ja. Man är... Oh shit. Jag kan knappt andas här alltså. Men jag kör i den här och sen gör jag i ordning och sen väntar vi tills hon kommer helt enkelt. Nej, det var inte gott. Var inte gott? Jag åt det! Va? Var inte gott? Va? Smakar det illa? Jag har inte hört den! Ja, men det har varit kranen. Vad är det? Det var så jävla äckligt. Oh my god, vad har du gjort? Va? Var det så äckligt? Det är kul när man lagar mat och inte lät. Ja, men titta. Hade jag en kamera här? Hade jag en kamera här? Men vad? Oh my god. Var det inte gott? Var det inte gott? Hjälp mig! Var det inte gott? Du är rena jävla Robinson nu. Överlevare. Oh my god. Var det så äckligt? Hur mycket kraft i då? Ja, ungefär. Oh my god! Ja, på en drös sådär 20 gram. Vad säger du? Alltså, är min läpp fullen? Ja, du ser väldigt härdad ut. Är min läpp fullen? Du ser ut som... Oh my god! Du ser ut som Gert Fylking. Nej, han Torsten Flink ser ut som. Du ser ut som Torsten Flink. Vad ska jag göra? Ja, drick lite vatten. Det går inte. Åh! Var det inte gott maten? Var det äckligt? Säg som det är istället. Gillar du inte maten så fan säg det istället för att sitta och låtsas att det är starkt. Tror du jag kände någon jävla smak eller? Du börjar bli hör knappt när du pratar. Börjar bli nu mun. Mina läppar. Aj! Ja, de börjar bli lite blå nu ser jag. Får se här nära. De börjar faktiskt bli lite... Ja, dina läppar börjar se lite sletna ut. Du kommer tappa läpparna. Det var det här jag sa. Det är så ont. Jag behöver inte sälja dina tänder på eBay. Jag kan sälja dina läppar. De kommer ju lossna om någon timme. Så det går det när du lägger vaxplattor på, men det är inte lika jävla kul, va? Kommer du skita diarré och spy som fan ikväll sen när det... Det var gott, eller hur? Alltså, det är så ont. Det är så jävla ont. Ja, så går det ju när du leker med så här starka kryddor. Det säger ju sig självt att du inte ska äta det. Det står ju på... Att det är farligt att man ska ta det varsamt med kryddan och så sitter du och släpper... Alltså jag får inte bort det, hur ska jag göra? Jag vet inte, jag tycker inte du skulle ha ätit den här kryddan överhuvudtaget. Jag tycker det var jätteonödigt gjort idag. Det står ju på påsen att det är farligt att man ska ta varsamt så slänger du... Varfan är håsen då? Ser ut som blunder i Ariel. Fattar vilka jävla kuksugarläppar du kommer få nu? Det är ju gratis botox för fan i läpparna. Du ska tacka mig istället. Hur får man bort det? Och få bort det. Det starka, det är jätteont. Ja, men det går inte att få bort. Ta en tugga till. Alltså, käften. Käften. Är du bedövad i munnen? Ja, men det är ju jätteont. Ja, det är botox. Det är gratis botox. Alltså, hur länge har inte du tjatat om? Jag har för stora läpparna och grejer. Grattis, nu har jag fixat det åt det.
För 179 spänn fick du ett skitbra. Ja, det gör inte så här ont. Det vet du ju inte, du har inte testat. Jag frågar ju. Slipper du använda rött läppstift? De är ju illröda nu, vet du. Jag använder aldrig rött läppstift. Nej, men nu slipper du köpa rött läppstift. Det är ju skitbra. Alltså, det bara kommer dregel hela tiden. Ja. Det bara saliv i hela käften. Ja, det brukar man ha, vet du. Det var jävligt ovanligt om du hade haft något annat än saliv. Ja, men det bildas ju hela tiden. Ja, det är det som är det unika alltså, med saliv. Det är jätteont. Vad ska jag göra då? Ja, det finns inte så mycket att göra. Är det jättesunna? Ja. Ja, det är ganska sullet. Jätteont. De är lite lila-blåaktiga. Du sa att de är röda, men... Ja. Oj. Ja. Oj. Vad betyder fuck you? Kan du stänga av? Och ta bort den här tejpen! Tejpen? Vad är det som är så bra ut fuck you? Är det så? Stick så! Du kan ju öppna en sån här kinesisk nagelmanikyr snart. Nå, kom och fixa naglar! Vi hörs.